Uppgift nummer ett. Formen A sub n ska du är lika med 2 plus 2n. Beskriver en talföljd där n är 1, 2, 3 och så vidare. Beräkna den fyra första talen i talföljden, så har vi 1 sub 1, a sub 1, så har vi 2 och därmed 2. Och det visar med 1, så har vi 4. A sub 2, så har vi 2 och därmed 2 multiplicerar med 2. Så har vi 4 plus 2 är 6. A sub 3 är lika med 2. Och därmed 2 multiplicerar med 3 är lika med 8. A sub 4 är lika med 2. Och därmed 2 multiplicerar med 4 är lika med 10. Okej. Okay. Då behöver vi de fyra första talen. Då har vi S4 är lika med 4 och därmed 6 och därmed 8 och därmed 10. Då har vi 10 plus 10 är 20, 28. Det här är A-frågan. B-frågan är talföljden geometrisk. Motivera ditt svar. Vi skulle få K om vi räknar 6 dividerat med 4. Så får vi 3,5. Sen om vi skulle räkna 8 dividerat med 6. Om vi får inte samma, så det är inte geometrisk. Så om vi dividerar med 2, dividerar med 2, så får vi 4 tredjedelar. Så K är inte lika med K. Svaret är nej. Det är inte geometriskt, det är istället. Den här funktionen heter aritmetisk talföljd.